Jag ska vi titta på några uppgifter. Då. 25 och 13. Beräkna y då x är lika med 4. Så ska vi bara använda de funktionerna som vi har. Så har vi a. Där först. Och y är lika med 5. Multiplicera med 4 upphöjt till 2. Alltså x är 4. Så har vi y är lika med 5. Multiplicera med 16. Har vi 40, tror jag. Ja, 32 plus 8 är 40. Ytterna, en annan penna. B. Har vi y är lika med 10. Placera med roten ur 4. Roten ur 4 vet ni redan, det är 2. Så har vi 20. Alltså y är lika med 20. Tar vi c. Har vi y är lika med 8. Dividerat med 4. Upphöjt till 2. Alltså det är fortfarande 4. Det är samma sak som 8 dividerat med 16. Och det är y är lika med. Förkortar man det med 8. Har vi en halv. Väljer ni skriva 0,5, det är okej också. D. Har vi y är lika med 2 multiplicerat med 4 upphöjt till minus 1. Kom ni ihåg när man har negativ exponent så sparkar man där nere. Så har vi y är lika med 2. Den går ner men det blir positiv upphöjt till 1. Behöver inte skriva. Och det här är också en halv. Man kan prova hela tiden om det är sant. Nej, det här är inte ekvation. Det kan du inte prova. Men det kan du göra naturligtvis genom att räkna. 40 dividerat med 5 kan du få 16. Sen rotar du 16 och det är 4. Och det kan man göra på det sättet. Man kontrollerar sitt svar.